här är en jätteglad lord. Kanske inte. Det är bra. Det är bra. Förutom datorn. Ja, fick för sig att lägga av datorn. Mm. Använd inte vattenkylning här. Nej, jag skojar bara. Det är säkert bara ett fabriksfel. Vi får se. Det löser sig. Nu ska vi stoppa i lite bussningar idag i alla fall. Göra. Då kör man på det här sättet. Powerflex har vi tur så är de mjuk och god och så inte bara då. Ja, det men du kanske inte. Ja, men du, om det såg ut som att om du bara tryck ner med typ en skruvmejsel, tänkte jag säga, det är inte det smarta. Det här kommer att bli jättebra. Mm. Bara en bra styrning. Så vi får in första biten här. Mm. Så ska jag stoppa de här bussen? Ja, men det är stora hål. Ja, verkligen. Tänk, skulle behöva ha något under där borta, känns det som. Så att den står pall. Funkar inte en sån här då? Jag låste. Ja, kolla. Så gör vi. Och så lägger vi den där. Och så får vi se vad som händer den här. Nu då? Åh, du fan! Det gick inte. Nu är ni. Nu är ni. Behövdes bara lite våld. Perfekt. Powerflex är typ det bästa man kan ha, eller? Sjukt bra för hembruk. Ja, det är så det. Ja, men alltså, man pressar inte bussen ner själv annars. Det är skitmäckigt. Skruvstycket går ju, men det är lätt att knäcka skruten. Mm. Det är inte alla som har en press hemma. Liksom. Det här är skitsmärkt. Det läser man bara här. Idiotsäkert. Ja, hör ni. Insida av bil, det är hitåt. Den ska vara där, Lisa. Jaha, den ska i där också, okej. Okay. Mm. Så det är bussning i bussning, typ. Jo. Vad har vi sen då? Bla, bla, bla. Ja, den där är ju lite klurig att få i, kanske. Ja. Eller borde inte, om du tar den armen, den här, och sätter fast i den. Och sen tar i för glatta livet. Insa, den ska gå in där i punkten. Så den ska in här. Och det kommer vi lösa, va? Kanske inte är så jävla klurigt egentligen. Vi får prova lite. Det är väl inget annat. Hämta diskmedlet. Det finns lite monteringsskatt och grejer. Jaha, det gör det. Jag ser ut redan som att det är monteringsfett på den här, faktiskt. Jag provar så här först. Det där ser inte helt overkligt ut faktiskt. Nej, det är rätt så verkligt det här. Ja. Nej, just att jag menar att det ser ut som att det där kan funka faktiskt. Kanske. Där får vi se. För er som undrar, idag är det söndag. Mm. Det är den 7 mars. För jag har glömt bort att skriva datumen i början på filmerna. 7 mars, ja. 2021 är det. Vi måste vända på filmen också. Har jag inte gjort det? Nej, det står 2020. Jaså? Jaha. Mm. Ja. Jag vet vilket ordtal det är. Det vet inte jag till.
haft något att spänna ner den med. Då har de blivit tvingade att glida. Ja. Vet du vad vi gör nu? Vi återkommer. Ska... Ja, vi trixar lite här så länge. Mm. Jag ska gå och filma på den här så länge. Ska ni få se. Där har ni en väldigt fin, fint oljetråg. Det är vitt. Och det är specialbyggt. Och det är designat. In i minsta detalj. Ja. Det var ett tvåmansjobb där, hörni. Jag fick stå och hänga på den med en metallbit. Medan slå pressade in den och höll balans på hela konstruktionen. Så ja, det var lite spännande. Det var jävligt fint gjort, var det? Japp. Fan, vilken skillnad. Ja. Tänk om du hade börjat jobba på Powerflex och pressa lusningen av dagarna. Fan vad tråkigt, jag hade slutat efter en timme. Den är stor man här. Den rör sig fint idag. Det här blir nog trevligt. Ja. Tror jag. Och vilken färg ska de där lackas i då? De här är bra och så. Jag bestämmer för att vi är nöjda här. Ja, de ska vara bara svarta. Ja. Jag har målat i lite när jag slipat på. Ja, det är det du har gjort, ja. Ja, nej men alltså fan det... Det får vara så. Det är enklare också om du måste byta dem. Då måste du inte måla de andra, liksom. Nej, men de är ju rätt schyssta original, alltså. Så. Ja. Och sen... Du skulle svetsa på något mer, va? Eller var det? Sen har jag fått sätta på en avdragare här för att få ut den här med. Okej. Okay. Jag hade ingen riktig avdragare där. Nej. Så då skete jag. Tänkte att det går bra ändå. Mm. Men vi ska inte svetsa med dem här, utan den, vi ska prova utan att förstärka dem. Mm. Vi resonerar som så att det bör räcka till. Blir det en smäll någonstans så är det bättre att vika sig här. Ja, den är nog lättare att byta än... Än någon annanstans. Mm. Jag tror att blir det en smäll så viker sig oavsett, frågan är bara vart. Ja, ja. Så, nej, men vi provar den här igen. Nu får vi se. Mm. Det gör vi så här, hörni. 3, 2, 1. Klart. Sitter den bara med en skruv i mitten? En på vår sida. Jaha. Jag tänkte varför det är så många hål i plattan. Jaha, men det är till lite andra grejer. Mm-hmm. Är det lite universal typ eller? De andra små hålen är i bromslådan. Jaha. Nu ska vi se, vi har lite olika brickor. Nej. Mintautomat. De här vi ska ha där. Hemmabyggda så. Brickorna. Ja. Vi har lite distanser och grejer här. Kan ta den kanske. Var tar den andra distansen? Den tredje distansen. Där. Petar i den också. Mm.
Vad är den här plattan till för? Krängningsdag. Okej. Okay. Om vi åker krängningshämmare. Kan vara bra. Så kan vi använda oss av den. Tänkte jag. Vi får se. Vi körde inte det på det med benen i alla fall. Men... kanske behövs här. Man vet ju aldrig. Nu är det larm och grejer. Sista gången. Och den behöver inte plockas bort med nu då alltså? Nej, det ska vi inte behöva göra. Ska de där vara i plats sen eller? Nej. Nej, de ska ju bli i... metall. Jo. Här ska vi vara. Om jag inte minns fel. Du har gjort ett par adapter nu ju. Mm. Förresten. Mm. Jo. Det här är ju klart nu. Ja, just det. Ja. Det ser ut sådär. Ja, gör de. Och den blir ju metall sen som sagt. Ja, och här har vi de vi har testat med. Jag vet inte fan, jag rörde ihop med filerna i datorn gjorde jag. Alla ser likadana ut. Nej, det skiljer lite. Jo, men det syns knappt. Nej, ja, men det är små justeringar på alla. Och bara att jag rörde ihop sig och så justerade åt fel håll. Skrev ut den och bara, fan, så körde den till. Sen när det blev hell nu så satt jag och mätte upp oss på riktigt och så skrev ut den direkt. Så pang. Sen kraschade datorn. Sen varje datorn, ja. Så min utskrift stannade. Jävla tråkigt. Han har gjort bra ifrån sig skrivande när jag fick hem huvudet och fick ner förmånen och allting. Mm. Så han har fått gå sin helsike. Nu började något annat bråk istället. Så vi får se. Men... det löser sig väl med. Jag vet inte om det är fram eller bak. Alltså, det blir typ likadana. Navhålet skiljer. Navhålet skiljer. Men där verkar ju sitta... de där är rätt. Rätt. Satan, vilka bakskivor alltså. Mm. Bak är ju lite större än fram. Är bak större? Navet, ja. Jaha, navet är större. Okej, jag tänkte skivan var större. Nej, den är lika. Den är lika som där. Har du gjort det här? Jag har aldrig satt i en drivaxel för. Den är nog rätt. Den är bara för den i hållet lite. Ja, kör de plast svarta. Svarta istället för röda nu. Om röda är... inte i bro. Va? Nej, distansen eller vad fan det var. Mm.
Är de svarta i metall eller? Ja. Okej. Okay. De är klara nu. Jaha, alla fyra eller? Jajamän. Ja, då behöver man inte ha plast längre. Nej, nu kan vi sätta lite här på riktigt. Ja, då är de andra. De är den där ska du ha, va? Den ska jag. Ja. Ja, det var därför jag gick och letade upp den, för jag hittade inte den. Nej, den satt kvar där. Den får en annan drivaxeln sen. Jaha. Jaha, du har till den här, okej. Okay. Jag tog den från en annan. Ja, det kvittar vilken sida de sitter på. Så, nu ska vi se hur vi gör den andra delen här då. Ja. Där ser vi någonting. Där är distansen på och ja, verkar ju passa typ. Sådär. Och du löste det med bakvagnen sen också, eller? Att han var så spänd. Ja. Jag forskade lite i det. Ja. När Powerflex säljer sina bussningar så gör de hålarna med superpassning. Okej. Okay. Det finns inte en millimeter att spela på något håll, utan det är direkt styrning rakt upp i hålen då. Och när Volvo gör sina bakvagnar så gör de dem på ett annat sätt. 3-4 mm. Typ. Det räcker inte. Vänta nu. Vad... Det här är styrningen. Okej. Okay. Skruva den här. Jaha, okej. Okay. Nu ska vi se. Så här styr. Skämtar du? Det är varför. Vad i helvete? Det är 1 cm styrning sammanlagt. På en kaross, på ett karossschema mått så att säga, så får du skilja upp till 3 mm ungefär. 3 mm. Ja, det där är mer. Så även om inte ens karossen är snygg, vilket det inte är, så passar inte Powerflex bussningarna så länge innan den blir exakt ner i ett datablad. Hm. Så jag fick ta ur hålet ur bussningen. Okej. Okay. Styrningen. Så vi fick en att spela på. Mm. Då gick det bra. Det var jävla skit alltså. Bara hoppas att inget händer då. Nej, det gör det inte. Nej, det är sitt. Ja, visst det. Ja, det är själva bussningen som är lite bara... Ja, lite större jobbet. Den ena då, ja precis. Precis som den här. Ja, ja, men då är det ju lugnt, ja. Så, det ska nej, inte vara något. Nej, det var jävligt lurigt. Jag kan ju tänka att någon vill sätta på Powerflex på sin bil och sen... Ja. Man gör det liksom utan att pyssla sig jättemycket, utan bara byta bussningen. Då kan man bli jävligt läst, tror jag. Mm. Det blev jag i 2 sekunder. Ja, 2. Så här gick jag då, men jag funderade lite. Tänkte, och sen kom jag på just ifrån. Så här måste det vara. Ja. Så då körde vi på det, bara så vart det lite bättre. Så innan man sätter dit Powerflex kan det vara bra att undersöka lite innan. Ja, men just den detaljen är ju... I alla fall om man har Volvo. Ja. Nu är det väl kanske inte så många som kör Powerflex på en S60, men... Nej. Du kanske är den enda i hela Sverige, typ. Du är nog den enda i hela Sverige med E36/S60 bakvagn också, så. Ja. Nu jävla snurrar det. Får justera stagen lite, va? För att få i axeln helt, eller? Nej. Eller? Nej, jag tänkte om stagen är för lång eller något. Eller axeln kommer sitta kanske bra. Ja, det är bara den här kommer upp i ride height. Ja, just det, den kommer jag. Det var inget. Den blir rak istället. Just den pressas ut. Ja, ja, Lord ska skruva lite så det kommer snart. Ja. Oh. Så någonting. Det är vettigt. Kommer det nog bli?
Så då är det klart i alla fall. Så jag ska köpa lite mer skruv till drivaxlarna. Men jag vet hur att det passar. För det som var lurigt var att du får testa drivaxelspelet. Det är därför man knäcker klockan ibland, för att man sänker dem så att de inte kan röra sig. Så här. Det kan ju den. Men det kanske den inte gör sen så mycket. Nej, sen de kommer upp och blir rakare så kan det bli trångt istället. Mm. Men den måste kunna röra sig, va? Eller? Ja. Ja. Annars så kan den inte röra sig, då spricker klockan istället. Men det här ska nog bli bra, tror jag. Så vi ska köpa lite mer skruv så vi kan dra åt de där rackarna. Nu ska farsan tillverka de adapterna i stål nu. Han fick ritningarna här om dem. Sen fram ska jag ta och svetsa ihop nu och måla upp det till helgen som kommer, antar jag. Så sätter jag upp framvagnen i helgen. Nästa helg? Jo, det är någon plan. 3D-skrivaren ska få igång igen. Ja. När datorn hoppar igång. Så jag kan få på att printa ut lite mer grejer som vi behöver. Bodykittet fram skärmen håller jag på att sparkla upp. Den är snart så är det för att grunda. På jobbet då? På jobbet. Mm. Så ska jag grunda den och sen ska jag slipa till den igen. Sen ska vi måla på den och sen ska vi gjuta av den. Så det är också på gång. Viktor har svetsat klart aluminiumkylan här och sen grenröret är klart. Vi har betat också, har vi gjort. Det ligger på jobbet så ni kan inte se det, men det blir skitfint. Det kommer nog under veckan, kanske. Det gör det garanterat. Vi har fått hem en brandsläckarröret här, det andra. Det var skitsvårt att hitta det här röret, så det fick bli ett silvret istället. Ja, det blir lite bra. Ja, är det. Funktionen finns i alla fall. Gör det. Jag känner inte för att bråka. Jag känner inte för att måla det heller. Nej, det är lite process. Det har blivit rätt. Jag ska ta och passa in styrwatten också, ska vi göra sen. Och sen ska vi lyfta motorn här ju. Ja. Ska vi göra. Det blir också rätt så snart, tror jag. För jag har skruvat ihop tråget och det här ju. Ja, det har du målat och fixat. Ja, så det är klart. Utan även till kåpan kvar bara. Sen tänkte jag måla på blocket, men skit i den. Gör den eller spricker istället. Ja, det är inte, det är inte jätteskitigt. Ändå. Nej, skit i det, inte bara färgen som har flagnat. Jaha, okej. Det var torr. Så det är mycket smått som händer liksom, ja, kan man säga. Ja, men en piller är allt möjligt just nu. Ja, utan bakvagnen ska vi föreställa och det gör vi i veckan. Köpa rätt skruv, dra ihop allting så det stämmer. Så man kan släppa det liksom. Och sen går vi på framvagnen till helgen, dra ihop allting där så det hänger ihop. Då blir det lite skillnad. Hänga på bromsskivor i hela rubbet. Så att fälgarna mäter hur bred den blir så jag vet vilken biltransport jag ska köpa. Ja, just det, den lilla biten. Ja, för nu är det ingen lastbil kvar. Nej, nej, den sålde jag, köpte ju ett volymskåp. Ju. Ja. Så nu har vi ett volymskåp. Där bak har vi lyft. Så vi ska prova och se lite hur det här känns och funkar. Ja, just det. Du hade en sån. Ja, just det. Så det kan nog bli gott. Det är smidigt att lasta och sådär. Ja, men ni får se skåpet snart. Ja. Eller ni kan få se det nu förresten. Ja. Får ni se. Vad han menar. Ni kommer ihåg hur den förra såg ut. Så här ser den här ut. Det är en minilastbil med avlyftare liksom. Ja, precis. Är det. Och GoPro som har stått här i ett år. Ja, han står och väntar på att filma något. Ja. Sen länkarmarna här. De här rackarna är 20 höga nu. Just de där. De är lite kraftiga kanske, va? Ja, då. Nästa bärs blir det 15. Och sen kommer jag göra om hålet där inne så att det passar med powerflex istället. Ah. För jag hade fått skära ur där i så fall och sätta in i hylsa. Mm. Och hålla på jäklat. Så nästa gång vi gör det så skär jag ut ett överdrivet stort hål och sätter in i hylsa på rätt höjd direkt. Så den här böjen kommer bli på den nya, eller? Den blir custom tillverkad liksom. Den kanske går att bocka till och med på 15 mm länkarmarna. Ja, just för den här var 20, ja. Precis. Och de här är ju solida. Att knäcka det här liksom, det är ju jävligt. Ja, det är några ton. Ja. Då ska du flyga ner för ett berg ungefär. Ja, så med 15 höjd så kan vi nog knäcka dem kanske. Mm. Ja, värma ordentligt och sen... Ja, något sånt. Så det tror jag blir jävligt bra också. Mm.
Men som sagt, jag tänker inte göra om hela jordklotet, utan vi kommer köra med dem. Till att börja med. För det kanske är så att någonting inte känns bra ändå sen när vi kör, så att jag får byta dem på grund av geometrin kanske. Mm. Så vi släpper det. Det är vi. Och det funkar ju liksom. Ja. Har vi gjort mer? Ja, det är typ det. Skrivaren tog ju en jävla tid. Vad är det för stång? Jag fick lägga en kille från Spanien som loggade in på datorn och körde i firmwaren åt mig. Jaha. Ja, det var skitavancerat. Så det var tur inte jag la ner mer tid än de dagarna. Var det. Jag har fått hem en jävla massa PLA-tråd med ju. Rutan är på plats igen. Och jag hängde i den så jag slapp och sparka på en jävla. Skyddsfilmen är på och sen är inte så jätteklar nu. Men om blir fin sen är vi tar av skyddsfilmen. Mm. Sen ska det bli lite belysning. Ja, det ska det bli. Vi ska göra en nya ledbränsle här bak. Mycket grejer som kommer på plats. Och här har vi allt plast som ni behöver för att köra ut bodykitet. Alltså, ska det räcka? Ja, det är 15 kilo tror jag. Fy fan. Och då hör man liksom själva... Bara de delarna som du skriver ut kommer vara liksom 15 kilo. Det är inte speciellt tungt. Och sen kommer det bli ännu lättare ja, när det väl gjuts. De pluggen är stora även. Jag menar det. Och ändå inte så tunga. Nej. Vad tror du bodykitet kommer väga sen? 5 kilo? Ja, det blir tunna plastbitar. Det är som en 10 kilo. Mm. Det är rätt mycket plast men inget överdrivet. Det är de här skärmarna så att... De är inte skitstora. De går ut på dörren och bit gör de. Men... Framskärmen nu har jag provat att spackla lite på. Jag skriver ut den med en lagerhöjd på 0,6 per varv. Så när han kommer ut till den flata ytan, om man säger... Vi skriver ut formarna liggande så här ju. När han kommer till den plana ytan och du svänger jättelite, så blir det att det blir 0,6. Som man skriver så här och sen blir nästa höjd där borta. Så att det blir väldigt hoppigt. Ja. På plana ytor. Hade jag skrivit ut på en stående så här så hade han ju lätt kunnat... Det har blivit mindre ränder och sparkla igen. Mm. Så jag ska försöka hitta någon inställning i det programmet som gör att när han kommer till topplager så gör han det på 0,2 höjd. För då ska man bara räcka och grunda igen någonting. Mm. Så slipper vi ha... Sparka liksom. Inte att det är jobbigt att spackla för det har varit jävligt smidigt eftersom att formen har det ju. Du ska bara fylla igen mellanrummen. Ja. Så att det bara är vart och brassa av och sluta på. Har det varit. Så det har varit helt okej. Gör det. Typ så i alla fall. Ja. Jag vet inte. Vi ska... Det är rätt mycket. Smått. Lite. Vi ska åka hem till Snokman och se om han har en kylare till mig som min dator så jag kan få igång det. Ja. Jag stör mig på att printen stannar mitt i. Ja, och ska du skicka in det där och hålla på? Du kommer inte ha delar förrän som 4 dagar typ så. Nej. Nej, man vet alla garantier. Den är ju så mycket. Speciellt i de här tiderna, tyvärr. Ja. Så vi får se lite. Men vi har en plan här i alla fall, har vi. Vi köper lite skruv och drar upp skiten. Så ses vi när vi meckar upp framvagnen. Tror jag. Ja, vi ses under nästa vecka i alla fall. Ja. Så blir det ungefär en vecka till nästa klipp också. Ja, men jag tar och plockar upp det här och börjar förbereda lite. Ventilkåpan kanske målar upp till helgen också. Ja. För motorn är snart dags att stoppa i så man kan börja... Ja, just det. Allt runt omkring. Ja, för det är helt svetsat i framvagnen. Eller? Eller alltså så... Ja, det är svetsat det ska allt här. Ja, till 99. Det är lite svets här och sådär. Okej, okay, om jag tänkte just hela konstruktionen här. Ja, ja. Bryggan är klar alltså. Ja, den är ju färdig för den är ju målad menar jag. Ja. Så. Det här är ingenting som rör sig kan man säga va? Det rubbar sig inte en millimeter. Jag tror inte det. Sen när vi får på polisaluminiumplåten va? Just det. Så blir den ju riktigt robust och god. Mm. Då får den sitta med 6 skruv. Typ lite till. Ja. Men... 6,5. Ja. Typ så. Nej, så det är väl det typ. Vi ska göra. Stoppa i motorn och börja måtta i kylslang och göra klart de sista pluggarna och det. Mm. Sen lyfts jag nog på växellådan när motorn är i. Det är inte så jävla mäckigt så. Ja, men det gäller att försöka hålla på vettiga... Steg liksom och inte sväva iväg, vilket man har gjort nu. Det blir ju lätt så. Ja, men man har plockat lite där och lite där och sådär. Men det är ju så, det är mycket projekt och många inblandade också. Det är inte något jävla arbetsplats, men det är ju fortfarande ett par personer som har fått
pysslat med den här bilen vid sidan av och fixat grejer och sådär. Man får ju liksom anpassa sig lite och ta tag i det här projektet då för att den personen kan och ja, lite sånt där. Men nu börjar du lugna ner sig med den biten. Då nu är det ju mest jag och farsan kvar tror jag, förutom dekoren då som håller på att titta på med. Kevin ska ut och köra nu i april, så dekoren är ju lite också att få fram. Mm. Jag har en bra grund, så den kommer ni få se snart tror jag. Sen, ja men det var ju som typ fälgarna och det där, 59 North Wheels-fälgarna, kom ju hem för en månad sen. Det är ju inte jätteprio, men ja, det var dags att ta hem dem, så att då tar vi igenom det liksom. Och sen var fälgarna, och sen var det G-Tech med bromsarna, så då suger vi tag i det. Innan vi har lackat bilen så man får liksom köra på lite så. Ta tillfället när det kommer. Mm. Men nu som sagt började lugna ner sig med de alla spåren så att vi kan köra på lite i ordning och avsluta våra projekt. Mm. Vad tror du? Kommer du hinna till första? Första deltagaren är ju tvärkör där. Det är det. Ja, det. När fan är den nu igen? Det är ju fan om 4 veckor. Ja, det är april? Ja. Jaha, okej. Så ja, det är ju... Eller ja, provkörningen är ju nu i april. Där är ju. Första deltagaren var väl i... Jul. Kan vara första veckan maj kanske. Eller om det var sista veckan april. Där någonstans är det jävligt tajt där, så det går ju aldrig liksom. Nej, alltså... Nej, men jag tänker inte slänga upp den här nybyggda fina bilen och ge sig ut direkt. Ja. Vi ska liksom provköra först så att vi har en chans att prestera med, utan vi vet inte hur det lirar. Nej, man vet inte. Det kan gå av ett stag bara. Ja. Men det... Hultsfred är skitbra bana. Det är lite guppigt och slitigt. Och... Ja, så vi måste ju provköra den först. Få det till att sitta. Mm. Slänga ut den på Mantorp i 150 blås och inte veta om det håller liksom. Det var jävligt skoj. Och det skulle jag göra. Det var jävligt skoj. Nej, jag tror inte det kommer bråka så mycket, men... Nej, är det något som bråkar skulle jag säga att det är något stag i bakvagnen. Det tror jag. Framvagnen är safe tror jag. Nej, men jag vill att den ska bli hel och fräsch med tills vi har publik på banorna och sådär också. Så att de verkligen kan glänsa lite och... Ja, alltså det här är ju lite mer än en bara driftingbil. Den här kan du ställa ut. Ja, det blir ju så på den nivån. Den vart ju... Ja, precis. Det vart lite hög nivå på den här. Ja, fast jag har ju svårt att göra det annorlunda också. Utan vad är det jag ska tulla på? Liksom färgen. Ja, vad fan, det ska jag ändå måla, så varför inte måla det vettigt? Och... Men det är lite så. Sen är det väl också att det är så udda bil. Ja. Det blir mycket custombyggt. Ja, men... Hade det varit en bil som redan allting fanns till, då är det bara att köpa. Släng på. Ja. Klart. Jag hade kunnat köra med alltså originallok, originalbromsar, sådana grejer. Men jag tycker inte det är värt det liksom. Ja, inte när du har lagt så här mycket energi på bilen. Nej. Nej, lite så. Ja, det. Så det är ju bara att köra på liksom. Utan det är det som jag alltid säger, det börjar dra ihop sig. Det har vi ju sagt sedan i maj förra året tror jag. Mm. Ja, men jävlar vad vi byggde hårt en stund. Ja, men tänk på det. Ja. Började du i maj förra året? Ja. Ja. Det är inte ens maj än. Det har inte ens gått ett år. Och bilen är väldigt klar ändå. Ja. Och det har varit jävligt slappt sen sommaren kom. Som att jag har... Ja, du har ju haft pauser. Ja, vi har renoverat huset. Ja, jag menar det. Hela semestern håller vi på att renovera det och byta avloppet och allting. Det är fan sant. På 4 veckor. Du har inte ens byggt ett år på bilen. Nej. Eller alltså, du kanske har byggt... Nej. 6 månader, 7 månader på bilen. Ja. Typ. Nej, men det har varit mycket så. Timmarna har ju varit jävligt effektiva när vi väl kämpar. Mm. Nu har Jogge köpt min bil, så att han är ju och meckar med den, vilket är helt förståeligt. Ja, han la ut någon bil förut. Det börjar bli klart därmed. Han har ju hjälpt det som fan här när vi har kapat och svetsat och grisat i ron. Alltså. Han hjälpte till när det verkligen behövdes också. Ja, men det var nog rätt skönt tror jag. Annars har du rätt att, för det, ibland är det skönt att vara två. Ja, som att slipa hela underredet typ. Ja, men precis. Ligga själv och göra det, då kan du bara göra det. Ja. Ja, men då fick han slip och jag sätta sig typ, så det har ju varit klockrent. Så det är skönt. Och sen jag som springer runt här med en kamera och irriterar folk. Ja, men det är bra. Jag har ju hjälpt med bussningarna, annars har jag nog säkerligen stått och svärt på bussningarna. Bara för att här flyger grejer, hål i väggen. Jag skojar. Nej, men det, ibland är det skönt att vara två. Ja. Men nu har jag varit själv jävligt länge. Det är tråkigt där också. Det blir lite så här. Jaha, ja. Ja, ingen att prata med. Dött. Nej, vad fan, jag är grabbarna på Discord, de sitter där hela tiden. Då har du för sig rätt till. Så jag tar ju bara på mig headsetet och tjötar lite. Så det funkar. Det är inte så att jag känner mig ensam på något sätt. Men...
Men ibland om man är två så blir man ju tvungen att jobba lite, om man säger. Ja, du tänkte så. Man blir gärna lite slappare så här, utan vad fan, jag går och plockar lite där bort istället och här. Utan, är man två där, liksom att du gör det, jag gör det, och så möts vi på mitten typ. Mm. Bra. Så, men hörs om haver. Vi hörs när vi plockar upp framvagnen. Så drar jag upp bakvagnen så länge, så får ni se när det är klart. Så kör vi på det. Får ni ha det så jävla bra så länge. Och så ska vi försöka hålla upp tempot på filmerna också. Så ni får lite att titta på. Ha det så jävla bra allihopa. Så hörs vi. Yes. Hej då. Hej.